ska vi gå in på vad fan hände. Och då börjar vi på Tingsryd med Olara Bucco som var 8 på 16 och 7. Hon debuterade, gick ett provlopp här hemma inför debuten, provade startbil med henne. Och gick ju en hög 15-tid i det på ett fint sätt. Men hade fått reaktioner på det jobbet och Olara har ju brottats med problem under hela sin uppträning. Fast hon har haft så mycket talang och gått så många fina jobb så har hon också visat att hon är än så länge väldigt skör. Så att upplägget höll inte kan man säga, utan hon hade problem med sista 800 metrarna att ta sig till mål. Så det var inte den rätta Olara om man säger så. Det var den typen hon av kan bättre, man hon har... kan mycket bättre. Mm. Mycket bättre. Okay. Ja. Då plockar vi fram det i nästa start då. Centerbus 4 på 13,5 med galopp. Hur mycket galopp tappar han? Ja. Jag uppskattade 40 meter, men någon sa 60 meter. Det var en... Ja, jag skulle vilja säga där mitt emellan ungefär. Ja. Han körde med huvudet, skulle vinge, under vingen med huvudet och var lite upphetsad. Det var första gången jag körde honom i bakom startbilen. Mm. Så att det där ska vi ändra på till nästa start. Men formbesked fick vi. Ja. Så att han var ju bara slagen med 10 meter av vinnaren. Ja, och, moralisk vinnare i loppet ju. Ja, det kändes som att den där hästen vinner vi lopp med. Mm. Och det har ändå varit lite grann så här. Vi får nu rycka alla växlar nu och se vad som händer liksom. Ja. Mm. Bra. Chi-Chi var ute och gick 1-11-7, men det fick man inte vinna på. Hon blev tvåa. Ja. Kom ju med en bra avslutning igen då. Hon visar ju att Tingsryd är hennes bana. Någon två andra pris på 11 tider där. Mm. Så att jag måste ändå ge henne klart godkänt för prestationen. Mm. Och sen, vad hände med Lucifer Sam? Ja, jag släppte av allt jag hade i slutstriden och Lucifer är en hjälte liksom, han tömmer sig helt. Så att vi var ju på det här långa upploppet, så var vi ju huvud och hals efter Federer de sista 200 metrarna. Så jag försökte verkligen få honom först över linjen, men när det var 20-30 meter kvar då rumplade han till och galopperade istället. Mm. Men han hade ju gått 11-3 med en startgalopp också. Mm. Och så ut i tredje och fram och sådär. Så det var ju en väldigt gedigen prestation av honom. Mm. Bra besked ändå liksom. Ja. Mm. Nya tag där. Herbie Peak, 4 på 11-7. Ja. Tog ju sig en liten funderare där efter 3-4 meter när Tyler skulle krypa ner i rygg. Mm. Då försökte han ju ställa frågan om man kunde slippa och gå hem. Men Tyler talade om för honom att det är 1200 meter kvar. Mm. Så då gjorde han det. Så han hängde på där och blev fyra. Och det var ändå positivt att han deltog i loppet. Mm. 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 Men vad gör man när man berättar för honom att det kan du glömma, nu ska vi tävla? Han ryckte tussarna på honom. Ja. Det är väldigt tidigt att rycka efter 400 meter. Ja, såklart. Mm. Men det har du också gjort. Ni är många kvar och sånt. Ibland. Ja, ibland känns det som att det viktigaste med Herbie är att han inte är helt säker på vad vi ska göra. Mm. För när han börjar fundera själv, då kan han ibland bara lägga ner. Mm. Okej, okay. Sen var Princess Beluga, Lady Belugas illasyster, ute och vann på 13,8. Jag ska bara säga att sen den dagen man har gått i pension och man börjar tänka på hästar man tränar, jag är säker på att Herbie Peak kommer jag kommer prata om Herbie Peak sen. Om 20 år. Sitter du med filten och så. Ja, det är en hästare. Jag är Herbie Peak. Ja. Mm. Han var lite kunstig den. Den nöten knäckte jag aldrig. Nej. Det var han som... Knäckte oss. Ja. Ja. Prinsessa Luga vann lopp, ja. Mm. Vi berättade ju det inför tipsen där. Att hon hade ju tränat förbättrat på Jägers sitt provlopp. Tyler körde henne där. Och då tränar hon ju så som en vinnare tränar. Mm.
Så att innan har ju inte varit så där självklar. Och det var ju den här gången. Så att när jag styrde på där så var det ju beslutsamt. Och ja, hon vann. Det räckte med 13-8 på Tingsryd. Och det är väl ungefär som en 15-tid på en vanlig bana då. Så det var ju sättet som visade att hon har mognat nu. Mm. Ja. Och sen hade du varit på Axevalla med Global Everytime som var femma på 12-7. Ja, jag hade räknat med mera faktiskt. Jag tyckte han fick så pass bra lopp, och, men det var ganska segt tidigt. Jag tyckte inte han var så övertygande som jag hade trott. Så att det blir inte godkänt. Han ska kunna vara med i ett sånt lopp och strida om segern också. Så att där fick vi lite hemläxa. Mm. Sen var Henriette ute med Global Difference från ett omöjligt läge. Gick 12-9 och 4 mål. Hon försökte kuppa sig till ledningen där efter 500 meter och det såg ut. Nu stod jag snett framifrån, så att där jag stod så hann jag tänka yes. Mm. Fan vad bra det kört. Mm. Och det var värt, verkligen värt. Det var prova. Det var det enda sättet hon kunde vinna loppet på. Så att Men jag gillar sådana styr. Våga vinna. Ja, precis. Och nu vart det då ett fjärde pris istället. Men han hade fått spår 12. Och därifrån så var han ju chanslös om han skulle sitta där bak. Så att formen sitter där, men det kommer nya spåråtningar. Ja, då tar vi gärna med lite lägre nummer. Ja. Mm. Tambourine Tile var också ute. Ja, och hade ju haft en stökig period här efter förra starten. Där hon hade stått över lite jobb och så. Hon kände sig väldigt fin i ett jobb inför detta. Så att jag hade en förhoppning att hon skulle... Man har inte känt igen henne de sista två starterna. Och det har varit på två olika anledningar. Så att man kan säga att det som gjorde, satte ner henne näst senast, det hade vi löst till den här starten. Så att hon får ju till ledningen och släppte som jag tyckte var en bra rygg. Men den här Arctic Angel, norska hästen. Mm. Men det öppnade vi, det var ändå 10 första fem och som sagt stått över. Så att hon blev, det blev liksom avslöjat det här upplägget då. Och det är alltid svårt när man får en störning i rutinerna. Kan man bara träna på hela tiden utan att det är någonting som händer, då håller ju hästarna sin form plus minus 5%. Men ibland måste man ju ta hänsyn till saker som händer i veckorna. Och då får man ju kompensera som tränare med en annan typ av träning, ett upplägg. För det här loppet var ju väldigt intressant då, med 350 000 i första pris och så vidare. Absolut. Så att det enda man kan göra en sån här gång är att konstatera att det här upplägget funkar inte. Hon kan betydligt bättre än så här. Mm. Mm. Men du hann ändå med att vinna ett lopp den dagen? Ja, jag fick ju låna Elke Frintas Perfect. Mm. Hade ett perfekt utgångsläge, startsnabb, och det var ingen annan som ville tävla mot oss, så att vi åkte två varv och hämtade blommorna. Mm. Bra. Mm. Halmstad, Make or Break SAS var ute och var tvåa på 14,2 volt. Gjorde sin bästa prestation i karriären tycker jag. Mm. Han har gjort ett par bra lopp tidigare, men det här var nog det bästa. Provade honom barfota för första gången. Sen var det inte någon riktigt bra hjälp på sista varvet. Det såg ut som att jag följde med favoriten varvet kvar i tre spår. Men den hade en dålig dag och då fick jag ut i fjärde runda. Och det var väl där jag förlorade loppet också. Så jag tyckte han gick ett bra lopp som två. Mm. Star Peanut. Lite förvånansvärt att du... Förlorade? Nej, du inte till ledningen. Hade du tagit ledningen så hade du vunnit. Men nu var det någon som ville... Där ville de tävla mot mig. Ja, ja. Mm. Så är det med tävling. Mm. Mm. Nej, men det var ju två konkurrenter. Den ena hade tänkt släppa till mig den innersta hästen. Och den i dödens
skulle verkligen inte se till så jag kom till ledningen. Och så det vart ju en utdragen körning i 350 meter och ja, jag fick helt enkelt ge upp loppet. Och han har inte gjort något bra lopp från, alltså om du först kör och sen tar dödens, då är det otroligt tufft. Alltså. Det är inte många hästar som... I Vaggeryd för ett par starter sen, då körde jag ingenting från start och sen så gled jag ut i dödens när det var 1200 kvar, 1300 kvar. Och då gick han ju i ett starkt lopp som tvåa. Men det här att sända från start och sen pulla upp och så kom det tidigt angrepp. Den här Henrik Will kom ju redan 700 kvar så jag fick liksom pusta så kort bit. Va? Så att, det är bara att glömma det loppet. Mm. Flaming Lips. Flaming Lips var igång och körde om position där i första sväng och kunde inte komma till ledningen, men fick något felsteg då hon slog sig eller det gjorde ont någonstans. Hon blev blockhalt på ett steg. Oj. Det såg, det var obehagligt att under 10-15 steg där att hon hade så ont så att jag befarade det värsta hade hänt. Så jag stannade hästen och gick hem till stallet med henne och som tur var så försvann all hälta på in i stallet och när vi åkte hem sen och dagen efter så var det borta. Men något man kallar trauma, alltså någon, antingen då att det ena benet träffar det andra. Det kanske som en enkelstöt, vet du, när man slår i. Så kändes det att det blev helt, en plötslig smärta kom och vi hittade faktiskt inga, ibland kan man se efteråt var det har tagit någonstans, men vi hittade inget sånt. Men, alltså det kan inte hända ofta. Otroligt ovanligt. Ja. Det... Så pass, alltså allvar som man trodde du var. Jag har varit med en gång i en värmning när hästen fick en fraktur i uppvärmning. Mm. Och det var ju verkligen obehagligt och hästen sprang på tre ben. Det här påminner mycket om det. Mm. Jag fick samma otäcka känsla under några galoppsprång där att benet hade gått av på henne. Mm. Okej. Jag läste ro igår, så först ut var Fellow Kronos, som är fyra. Ja, han debuterade från bakspår och jag har fortfarande inte, eller än så länge har vi inte fått upp den här riktiga tävlingsdjävulen i honom. Alltså han tävlar inte fullt ut mot de andra hästarna ännu. Av den anledningen kastrerade vi honom här i slutet på vintern. Mm. Och det där brukar ju rätta till sig när de blir vallacker, men han behöver väl lite mera tid bara för att han har väldigt mycket kraft kvar över mållinjen, så att han rullar in som fyra utan att ha tävlat igår. Vad gör man nu då? Vi tränar vidare och fortsätter utbilda honom och visa honom vad det här går ut på, och sen så räknar vi med att det där kommer i takt med att hingstfasonerna tyna bort. Okay. Sen så hade vi en bra prestation av Stan Wawrinka som var tvåa från dödens på 16-3. Ja. Han, vi ser vad han kunde lite grann. Ja, precis. Det var första gången som han var ju, jag var lite besviken i första starten när han gjorde en ganska slät figur. Och sen har han galopperat ett par gånger. Men den här gången så fick han ju, eller det blev ett kvitto på vad han kan. Och jag tyckte han stred bra hela upploppet ner. Och det var inte alls långt ifrån att han hade kunnat knipa segern. Utan klart godkänt. Mm. Nasha kom spurtarna längst ut i banan. På trea, på 12-7. Jag uppskattade när det var i efterhand på reprisen. Tittade jag på loppet. Att när det var, säg 1000 meter kvar, att jag var 70 meter efter ledaren. Jag hade ju sämsta spåret och hade ju bara hästar framför mig som körde bakom varandra i andra spår där, så att det blev, och så var det ju väldigt högt tempo där framme i ledningen. Mm. Så att Nashas årsdebut där var ju med beröm godkänt. Ja, precis. Man är ju hellre trea i mål så än vara tvåa i mål och gå långsamt till slut som vissa gjorde.
Ja, sen när det är årsdebut, det är aldrig bra att svimma in på upploppet. För hästarna kommer ihåg det till nästa gång. Och de tar mycket stryk också i kropparna när de är mjölksyra i kroppen. Så att en pigg avslutning som igår, det är ju naturligtvis alltid att föredra. Och sen så då, som tränare och kusk, när man gör årsdebut och vet liksom hur uppträningen har sett ut. Man vet hur planeringen ser ut framöver. Så ser man ju till att hästen får ett sånt här avstamp. Hon kommer ju att gå framåt med ytterligare 10 meter, 15 meter till nästa start. Mm. Och redan igår var det väldigt bra prestation. Mm. Good Lord var trea på 15-3. Var ju lite seg tycker jag, lite tung i steget också. Han har ju haft vanlig träningsbalans i de här första starterna, men nu ska vi ändra på det och sko honom som en tävlingshäst framöver. Och då blir han lite effektivare. Han har ju startat, jag har haft svårt att hitta bra lopp åt honom, så att det har blivit så långt mellan varje start. Mm. Nu ska vi starta honom tätt och så få upp ångan på honom mer. Han känns, det var det fräschaste och spänstigaste jag känt honom. Så att vi har alla chanser kvar. Men han dög inte riktigt så långt som jag hade väl räknat med han skulle göra. Så att vi skruvar lite på formkurvan där och så några utrustningar också. Mm. Du var ju ganska tydlig med att det här, vi vill ha skoj med den hästen under senare det här året också, de andra åren framåt. Så det är inte där har vi inte gjort så mycket, man kan göra mycket mer på Good Lord egentligen. Men. Ja, men så är det ju. Sen var det ju, när jag såg den här propositionen, det var spårtrappa för treåringar. Mm. Då var det ju viktigt att de som hade tjänat mycket pengar skulle få dåliga spår. Ja, och det fick de inte nu. Nu var det tre strukna hästar, så helt plötsligt så hade jag ju Västerbog ute stort sett vid sidan om mig. Mm. Välspår 3 och 5. Ja. Och då var ju det en väldigt tidig nappatag mot Kulltopp. Mm. Så att det har jag bakhuvudet, men också att tekniken igår var inte så perfekt som jag ville ha den på honom. Nej. Och så just att han inte startat tillräckligt tätt och han har inte tränat något tufft heller. Så att nästa gång så kommer vi ha en växel till i honom. Mm. Ska bli kul att se. Le Amiral SES var trea. Gjorde en bra prestation igen. Visst var han bra? Ja. Tyckte han var tapper. Det var ändå hårt motstånd när han fick ut det. Det var ett mycket tuffare lopp den här gången. Han vann ju senast. Ja. Nu gick han ut mot ett tuffare gäng. Och han var ju inte... han lämnade ingen walkover. Utan han var ju med i spetsstriden och övertog. Och sen så släppte jag. Och det var ju helt enkelt bästa hästen som vann. Men Lameral försökte utmana och kom in på ett nytt rekord. Och ja, jag gick ut och 700 kvar och försökte liksom rädda andra priset. Då. Men, han har utvecklats hästen. Ja, ja. Mm. Ja, bra. Då är vi klara med vad fan hände. Mm. Vi kan väl gå in på... mattipset. Kan vi inte lite grann. Ska du vilja ta det? Ja, jag tar det. Okay. Ja. Mm. Men du grilla kan du? Korv? Korv? Okej. Okay. Inte kött. Alltså jag är inte bekväm med det. Nej, okej. Okay. Om det handlar om överlevnad så kan jag göra. Ja. Mm. Det finns jag ska bara lägga fram en sån. Jag har en jättegod marinad där man grillar kött. Mm. Och den har jag faktiskt själv gjort. Den här. Och det är den innehåller lite honung som gör att det blir en rätt sån här härlig knaprig yta på köttet. Men den säger väl så här. 3 dl chilisås, 1 matsked kinesisk soja, 2 matskedar honung och en halv matsked dijonsenap. Det låter gott. Gör nu inte så att ni har det i någon plastpåse eller i någon förpackning och sen häller ner alltihop och skakar och gör så. För det är inte lika bra. Det är bättre att man penslar till dem. Vet du vad det är, va?
Ja, det har jag fattat. Mm. Det har du varit med om förr. Man penslar om 2-3 gånger och sen så penslar de lite grann och tiden som de grillas också. Så prova det. Det är jättegott till all sorts kött faktiskt. Så, det var Rutgers mattips. Nu kommer förra veckans tävling och rätt svar på frågan, det var den här supermären Lovely Godiva. Mm. Har du kört mot henne någon gång? Nej, men jag har haft avkomma till henne, va? Mm. Eller var hon mormor kanske? Jag kommer inte ihåg. Nej, jag körde aldrig mot Lovely Godiva. Nej. Jag tror hon vann Prix de France. Prix de France vann hon. Hon var tvåa i Prix de Rick. Ja. Och den här skötaren som hon inte var så glad för, det var Marlene Hammargren. Och som pensionär så fick hon ha sin sista tid på där borta. På Brodda. På Brodda. Och hon knackade på pärleporten samma år som Göteborg blev årets idrottsstad 2013. Var det någon som kunde detta? Ja, 3 stycken. Det är bra jobbat. Mm. De är faktiskt rätt så bra de här tittarna. Men de kanske har... Man kan säga att de har bara det att göra, men de kanske har mycket tid att sitta och tänka lite grann och kolla och så vidare. Men skit i det. Vi har en tittartävling den här veckan och vi undrar, vad är detta för någonting? Kan det så blir jag mäkta imponerad. Vi fick tips om att man skulle kontakta AI eller vad det säger då. Ja. Men ja, så. Lycka till. För dig. Ska vi se, nu glömde jag väl att det var alltså Jonas Fransson som hade rätt svar på Lovely Godiva, glömde jag säga. Mm. Och Jonas, du får en sån. Och den som kan vad den här och det här utrustningen är för också en sån. Och man kan välja mellan blått eller grått. Så, tittarfrågan kommer från Bodil och Åker från Ingelholm. Tack för ett bra program. Jag har följt webb-tv från första avsnitt till förra veckans avsnitt. Till min fråga. Vad menas med att hästen har blivit behandlad efter förstarten? Ge exempel på vad och vilka metoder man använder och hur är det egentligen med startförbud? Ja, en bra fråga. Mm. Det är, behandla avser nog nästan alltid att man har injicerat något preparat som oftast är inflammationshämmande i de här ledkapslarna. Det är inte alls ovanligt att hästarna som tränar och tävlar får överansträngningar, får inflammationer i sina leder. Mm. Och i en ledkapsel så finns det då en ledvätska. Mm. Och den hjälper till och smörjer så att leden är hela tiden glatt. Mm. Och får man en inflammation, både människor och hästar, så tunnas den här ledvätskan ut och blir vattnig. Och då kan det helt plötsligt bli dålig smörjförmåga. Mm. Och då finns det ju då preparat som är ännu starkare ledvätska än det naturliga. Alltså ännu bättre olja mm. än vad vi är födda med. Mm. Det är oftast hyaluronsyra som man använder. Och hyaluronsyra fanns ju väldigt stark koncentration i tuppkammar. Mm. Så därför utvanns ju det här hyaluronsyran förut ur riktiga djur. Tuppar. Mm. Men nu för tiden så är det konstgjort. Och hyaluronsyran blir väldigt effektiv om du kombinerar den med kortison. För kortisonet är inflammationshämmande och hyaluronsyran är då smörjmedlet. Mm. Så det där är en, man kan säga att jag tror inte en veterinär gillar när jag säger detta, men det är, man kan jämföra lite grann att man byter olja på en bil. Växellösolja. Ja, att man smörjer upp. Mm. Så att mera dramatiskt än så är det inte. Och det är väldigt många hästar som
får en ledbehandling med ojämna mellanrum. Och ibland är det då, har det gått så långt att hästen visar hälta. Ibland är det bara så att det är lite gnissel där inne i typ höga farter. Mm. Så att hästen, om den springer i hagen eller den går på joggingtur eller går lite lätta intervaller, då ser du ingenting. Men det kanske hämmar hästen i tävling. Tittar man på travlopp så kan det vara hästar som antingen redan från start eller under loppets gång ändrar sig lite grann i sitt beteende. Typ att de börjar gå lite snett när de börjar bli trötta. Mm. Börjar hänga töm, som vi säger. Mm. Och hänga töm betyder alltså att om du, där kan man återigen jämföra med en bil. Om du kör en bil rakt fram och du har en dålig hjulinställning, du släpper ratten, så drar den sig ner mot diket. Då måste du hålla emot med ratten. Mm. Ja. Om du sitter och kör en häst och du släpper av den och den antingen bryter neråt. Vi säger neråt då. Ja, vi säger neråt. Då måste du hålla emot höger. Mm. Då hänger den höger töm. Hänger på höger töm. Ja. Släpper du höger töm så då kör du på dem invändigt eller du försvinner in på innerplan. Och det här brukar bero på att hästarna antingen är muskeltrötta eller att de har ett ledproblem. Mm. Och det är ett detektivarbete för veterinärer, tränare och hovslagare att räkna ut varför hästar inte springer rakt hela loppen. Och det finns olika lösningar på det, med utrustning, med träning, med betsel, med veterinärbehandling, kotknackare och så vidare. Och så vidare. Mm. Så det här är ju är det som också kan vara intressant, att ibland göra tränarbyte. Då byter man ju hela staben runt hästen. Mm. Och är det en häst som springer, man inte får ordning på, och man har liksom kört slut på idéer då med träningsmetoder och behandlingsformer och så vidare, så kan det vara så att det är nya ögon som har en annan infallsvinkel, som kommer med en annan lösning och provar, och så helt plötsligt så kommer man runt problemet och hästen utvecklas igen. Mm. Så det var ett långt svar på en kort fråga. Men jag ska bara säga att kortison och hyaluronsyra, det är väl den vanligaste behandlingsformen. Mm. Det, man kallar det för cocktail då, den blandningen. Mm. Sen finns det andra typer av behandlingsformer, eller mediciner. Men nålar och sånt också? Ja, det finns det ju. Men när man säger behandling så tror jag nog att man oftast som tränare och man pratar om att hästen har blivit ledbehandlad. Mm. Och då fick vi fråga om en följdfråga med startförbud. Ja. Det är ju så att all behandling av hästar medför en någon form av karens, startkarens. Och har du varit inne i en led med en kanyl, då är det alltid 14 dagar. Mm. Oavsett vilket preparat. Mm. Och sen finns det då, ja, jag ska inte sitta här och rabbla alla typer av preparat som finns. Det blir favoriter hos både veterinärer och hos tränare. Och sen finns det då vissa typer av leder som svarar bättre på ett visst preparat och ett annat. Mm. Och sen finns det preparat som var tillåtna förut, men som det har blivit så lång karenstid på nu så att de har försvunnit ur arsenalen. Eller man använder dem inte längre för att det är så lång, vissa saker är 60-90 dagars. Finns inte längre i veterinärväskan? Nej, det är väldigt sällsynt i alla fall. Med vissa. Det som var populärt för 5-10 år sedan, en del av de grejerna har försvunnit. Mm. Okej, okay. Bra. Bra fråga, bra svar. Då har vi bara en punkt kvar idag. Och det är, jag ska prata lite om ett ämne som kanske är lite, det är svårt att sätta finger på det sådär, men det här med den här massiva kritiken mot, vi har alltså inte haft, nu i söndags, förra söndagen på Elitloppet, så var det 17 048 människor på söndagen. Och det har inte varit så dåligt på 48 år. Så alltså, sedan 1976 och sånt va. Så att, och då säger de så här, ja okej, det kan inte stämma, eftersom både du och jag var på plats på söndagen och man såg hur mycket folk det var, och då tänkte jag bara, hur skulle de kunna få in dubbelt så mycket till?
Å andra sidan så säger då kanske då Silvalla sa att vi hade väldigt dålig koll på den här skanningen. Mm. Men vad tror du, Joakim, ligger liksom, varför är det så här? Alltså, jag tror att det finns tre faktorer. Det ena är ju att det bluffades med publiksiffrorna förr. Mm. För att skapa... Det var väl en kultur bland sportchefer att skryta upp sina evenemang. Så att det var nog... man får ta de siffrorna, gamla siffrorna med en nypa salt. Sen så då det här med skanningen... läste jag, de hade haft problem med, de hade haft försäljning av dryck och mat som motsvarade tidigare elitlopp, och jag gick ju på publikplats där. De har höjt priserna. Det, som jag läste det så var det åtgången. Okay. Mm. Men och jag gick på publikplats i samband med själva finalen. Mm. Och jag upplevde inte att det var glest, att det var att det liksom var ett folktomt eller att det var något publikfiasko. Snarare tvärtom. Det var nog så bra som det bara kan vara. Jag tyckte det var ett väldigt lyckat arrangemang. Sen finns det en tredje faktor som jag tror man ska ta beaktande också. Och det är ju ATGs beslut med att inte tillåta totokasser. Mm. Alla de utlänningarna som tyckte det var kul förut att komma. Det hörde jag faktiskt. Ja, att komma till, gå där och spela. Mm. De får inte spela längre. Nej. Stallbacken, jag satt vid ett bord på stallbacken där vi hade någon från Holland och någon från Italien. Och de liksom, de tyckte det var så tråkigt. Mm. Så det ligger nog faktiskt en del, för även om det är många som säger nej, men det är mycket bättre att spela genom telefonen och så, och det kommer inte ha några kassor längre. Jag tror man måste tänka om det när det är sådana stora dagar. Inte lunchtrav på Åmål. Nu fick jag Åmål igen, men ja. Då behöver man inte ha några kassor ju. Nej, men du tog upp då det här, de här stora dagarna, Olympiatravet, det nämnde du inte, men det var ju också en nedgång där. Mm. Och ja, samtliga egentligen. Ja, ja. Men jag tror att travet som event och som sport måste självrannsaka också, för att våra publiksiffror är ju katastrof när det kommer till vardagstravet. Jag hörde en bedömning ifrån Halmstad i måndags att det var, förutom några köpta platser till sponsorer, så var det ungefär 25 personer på publikplats. Herregud. Och i en tid när både fotbollen och ishockeyn sätter publikrekord. Mm. Så att då är det ju inte publiken som inte vill lämna hemmet, utan då är det ju att produkten inte lever upp till förväntningarna. Mm. Så att där är ett hästjobb att paketera om sporten, ta hand om besökare, göra det attraktivt att vara på plats. Ja, för man kan inte bara skylla på att ja, man ser bättre från TV. Ja, det gör man i hockey och fotboll också. Ja, verkligen. Ja, så det håller inte det. Ja, skriv gärna in vad ni tycker till rutger@livgren.se om ni har idéer kring det hela eller bara vill ventilera saker och ting. Vi är idel öra, eller hur? Ja, absolut. Ja. Okej. Okay. Då var vi klara. Mm. Med veckans webb-tv avsnitt 80. Går vi mot 100? Nu går vi mot 100, ja. Mm. Okej. Okay. Ha det så bra där ute i stugorna. Sköt om er. Hej då. Hej då.